Så, hallå igen folket. Nu ska jag visa en annan penna som också jag är jätteförtjust i. Jag har precis köpt dem så jag kan dem inte så bra än. Eller jag kan inte måla så bra än överhuvudtaget. Jag har inte målat så länge. Men jag kan visa er dem i alla fall. De heter Silky Twisters. Jag har köpt dem på Panduro. Jag ska visa er. Ska vi se. Så. Först och främst, så här ser de ut. Det är en gelkrita tror jag de kallar det. Så man öppnar locket så är det en krita. Och så kan man skruva upp den. Så. Sen har jag, ska bara kladda av den lite för jag har blandat med lite andra färger. De är alltså helt, de bara glider över pappret. Det är helt underbart. De är så mjuka och goda att måla med. Helt suveräna. Tar vi en annan färg, vi kan ta gult. De går att blanda hyfsat bra med varandra också. Så kan vi dra ner det röda i det gula lite grann. Sen kan man antingen blanda dem med fingrarna. Så här. Lite som pastellkritor. Man kan även smeta ut dem. Så. Eller det roligaste av allt. Man tar en färg. Och så tar vi en annan färg. Vi kan ta en färg till, bara för skojs skull. Så kan man använda dem ihop med vatten. Det blir som typ akvarellfärg. Tar man lite vatten. Nu är inte detta pappret avsett för vattenfärg egentligen. Så att det blir lite sådär halvbra. Men det funkar i alla fall. Så kan man blanda. Man kan göra riktigt, riktigt snyggt med det här. Nu blir inte detta så snyggt, men jag skulle bara visa er hur man kan göra. Men jag målade vatten här idag. Det var riktigt roligt med de här pennorna. Fiffigt, va? Sen, om man inte vill måla på pappret och sen måla med vatten så kan man faktiskt göra så här. Att man tar, måste jag ju kladda av min pensel lite för den är alldeles full med blandade färger. Då tar man lite vatten och sen tar man pennan och så tar man penseln på pennan. Nu skvätter jag på pappret senare. Jaja. Och sen målar man. Nu fick jag väldigt mycket vatten och väldigt lite färg så jag stod en väldigt ljus färg dessutom. Kiggigt, va? Så man kan använda dem på massa olika vis de här pennorna. De är sjukt roliga att måla med. Eller så kan man helt enkelt, nu har jag ju inget, vad dumt. Jag har papptallrikar som jag smetar av lite färg på. Så, titta vad tjusigt. Man kan man bara ta en papptallrik och så smetar man av lite färg på den. Och så lägger man lite vatten vid sidan om och så plockar man färg därifrån. Och så kan man måla. Käckt, va? De är skitroliga de här pennorna måste jag säga. Så, har ni sett hur de funkar? Chili vippen.